då är det dags. Albutin försvinner strax. Bästa gång för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Det vill påverka lika bra. Som tango med arga sayonara. Vi ska vara bastu. Kommer upp på Steppans idag. Basturöder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu. Är inte på så sväng in bara i. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu. Kommer upp på Steppans idag. Basturöder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu. Är inte på så sväng in bara i. Ja, just ja. Häll på vatten med rombono. Tick, tack och en gorkado. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, är man på värma igen. Sväng din lappar, ja. Vi ska vara bastu. Håller upp och sätt på stressina. Bastubröder är vi som blöder 100 grader nöjda. Bara bastu. Är inte på så sänk in bara i. Bara bastu, jo. Bara bastu. Bara bastu. Bara bastu.